Men. Var? Hej! Titta! Ja, det var i... Ja, jag visste om det, ser du. Men han var nog lite ovetande här. Tack. Ja, då finner sig snabbt i rollen. Ja. Där. Snygg, va? Trasan! Sådär, ja. Märker du något? Vad ska hända här då? Du har ingen näsa. Jag har inte det. Inte, här. Jaha. Här. Nu ska ni få se. Det har aldrig hänt i livesändning. Han har gjort ungefär ett par tusen såna här näsor. Det är läppstift, sen en liten kajalpenna där. Ja. Och det är viktigt det här att man just under näsan också. Så, ja. Och sen en liten grop där. Ja. Så. Och sen kommer det svarta på här. Och då kommer jag ändra fullständig style här. Jag kommer att prata konstigt och kanske så. Och det kändes bra, du. Herregud. Du, vad är det som ska ske här? Det är ganska konstigt. Jag har en kille som har gått på Konstfack som, som målar. Som det är i ordning. Så. Nu. Bananer. Så, nu. Och vad ska hända? Har du någon banjo? Har du ingen banjo? Är det någon som har sett en banjo? Ingen banjo. Kita. Här då. Banjo. Då sprack det ändå. Oj, här kommer det. Bra! Electric banana band. Ja. Nu blir det. Varsågod, ja. Klasse Åberg, Klasse Möllberg, Trasan och Banane. Ingen har sett fantomen utan kläder, klädd i pyjamas och stövlar av läder. Han drar nog bort en ram där fram när han kissar bakom trädens stam. Vandrande borna kliar inte sviden när du knegar i djungeln hela tiden. Gör som guran, tackar i en kjol. Det är bättre under Afrikas sol. Ingen har sett hon kavla upp ärmen i ljus på lekträck i foten och värmen. Men han blir nog frusen om sin häck och man satt i grottan alldeles snäck. Och vandrande borna kliar inte sviden när du knegar i djungeln hela tiden. Gör som gudan, skaffa dig en kjol. Det är bättre under Afrikas sol. Fantomen lättar inte på kalsongen när han håller värmen stången. Men han tar han på sig ännu mer när Mr. Walker sitter i stan igen. Vandrande våna kliar inte sviden när du knegar i djungeln hela tiden. Gör som guran, skaffa dig en kjol. Det är bättre under Afrikas sol. Det är bättre under Afrikas sol. Följ nu med till djungeln på en jättefest där vi är på bingolotto och själva Tarzan är hedersgäst. Fantomen serverar och guran står som kock för oss. Snart kommer Jane och Diana och Olsberg ska trolla för oss. Ja! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att gå ganska bra. Kom med allihopa då! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att gå ganska bra. Och nu så landar fem lianen, Tarzan är med. Så nu kan festen börja, varsågod slå er ner. Första rätten vi får, det blir nog riktigt gott. Fattiga riddare som vi rövats från ett slott. Kom igen då! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Och bara publiken nu, kom igen då! Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Ja, lite högre får vi tala. Vi har Tarzan på middag idag. Han verkar att må ganska bra. Och sista gången då!
vilken stämning, vilket härligt liv. Och vad fina ni är.